Det har jag haft ett också, men jag har inte spelat detta. Och det heter Mad Prinsen. Och det här kan vara ett väldigt spännande fängelse. Och vi ska spela detta. Om man vill öppna. Du är detta. Du är alltså det här där fula hål. Det kan jag också. För ingen tycker om detta. Ingen i hela universum. Och sen går vi dör mot det. Väldigt snygg faktiskt tycker jag. Okej. Då ska vi se här. Tänk att jag är en gamer. Ska jag ha det? Jag kollar över vad det var så. Det är väl ganska kanon som inte ens kan nu ta med fly. Och berget är slös.
Jag måste stänga dörren. Nej! Varför kom han med i fighten? Okej, vi springer. Nu springer vi ut. Woohoo!
Okej, vi måste bli dumma. Det var fy och F.